Ingen mässa är väl komplett utan en lite udda bil eller lite udda fordon, och det får man väl säga att det här är. Det här är Taze. Det är en liten bil som har lite så här K-car-vibbar, alltså de här små bilarna som finns i Japan. Den här är inte gjord i Japan tyvärr, utan den är gjord i det andra landet i öster som heter Kina, som allting annat. Det här tricket med den här bilen är att den är reggad som fyrhjulig. Trots att den är liksom jag skulle inte säga att den är fullstor bil, men det är ändå en bil med fyra sittplatser och sådär. Om man till exempel tittar på Renault Twizy, som har liksom samma tanke, att man liksom ska ha någonting som man kan åka i, men som räknas som MC, och då, vilket gör att man då slipper trängselskatt och får lite billigare parkering och sådär. Så får man faktiskt plats fyra personer i den här. Så det är en liten bil, men jämförelsevis i klassen som MC är ju skitstor. Den är ju väldigt söt och ganska plastig. Men vi kollar i och så får se om det är något att ha. Den är ju gullig, det kan man ju verkligen inte säga någonting om. Och som jag sa, den är ju väldigt kantig som liksom en K-car, för att den ska ju vara så lätt och ta så lite plats som möjligt. Men ändå har liksom ganska mycket utrymme på insidan. Kolla här bak så. Ja, det är verkligen en låda. Och man har faktiskt lite plats här bak. Inte jättemycket kanske, men man får plats med en hel del. Och här är då baksätet. Vi får faktiskt plats fyra personer. Dörrarna är faktiskt riktigt rejäla. Alltså man ska jämföra det här med vad man ska jämföra med. Till exempel typ en moppebil eller så. Så det känns det ändå helt okej det här. Om vi tar och fäller här så. Ja, det finns ett baksäte. Inte jättestort, men med bälten och hej då. Just den här bilen hade ju en ganska läskig grön kolfiberfake grej. Åh, klassisk handbroms. Det är ju inte igår. Den här färgen var väl kanske inte jättekul. Så vi går till den andra bilen istället. Det var samma färg här. Vad poppigt. Jag kanske valt något annat. Men här inne är det ju, alltså under omständigheterna. Återigen, om du jämför med en fyrhjuling eller en MC, är det ju ombordat. Dubbla skärmar. Någon sorts videospelare också. Titta, det ser ju faktiskt helt okej ut. Hem. Oh, appar och grej. Kolla, gallery. Ser ut som en fusk-iPhone. Billigt, men det verkar ju funka. Inte helt jättelångsamt heller. Och här ser man hur fort man kör och så. Den här går i 90 km/h. Vilket är helt... Det räcker ju fin i stan. Ratten. Allting är skitbilligt, men förvånansvärt inte så billigt som man skulle kunna förvänta sig av en bil som ser ut sådär på utsidan. Alltså, den här kostar 229 000 spänn. Det är väl typ 100 000 mer än vad jag skulle vara beredd att betala för. Men det, ja, det kan man ju tjäna in på el och billig parkering och... Framförallt trängselskatter och sådär som man åker mycket. Men det är kul att de finns. De här. Det är ju en produkt som inte funkar överhuvudtaget i Sverige. Vi är ju alldeles för snobbiga för sånt här. Men Taze. 17 mil kommer man förresten, det skulle jag säga också. 17 mil är ändå en liten bit på pappret, ska jag säga. Så att man kanske kommer. Men då klarar man i alla fall en 10, 11, 12 mil kanske i verkligheten. Jag kommer inte att slå till, men som sagt, kul att det finns. Det finns ingen snabbladdning på den här, vilket kanske inte är så konstigt. 4,5 timmar skulle det ta ungefär att ladda den från 0 till 100. Och det, ja, är man på jobbet så är det bara att plugga in den. Det är vanligt, dumt men roligt. Jag gillar dumma saker.